Hej allihopa! Nu har vi kommit till Granite Gorge Nature Park. Det finns jättesköna stugor här som du kan hyra. De passar ungefär 3-4 personer. Sen så kan du gå massa fina naturpromenader längs med parken. Det finns allt från liksom klipputsikter till exempel här där vi står nu som kallas för Wallaby Rock. Så där kommer det dussintals av wallabies som du kan sitta och bara umgås med och mata om du har tur. Så de är väldigt, väldigt vänliga och jättemysiga djur. Så att åker du upp längs med bergen och passerar Granite Gorge så kom verkligen hit och bo här över natten.